Här uppe är det. Av skoten och strypte det du ska äta. Sandra Dahlbergs Klimpfjäll. Herregud. Möter Björn Ranelids Kivik. Jag ska välja ut människor som ska representera Kivik. Jag behöver veta hur pass bra du är på att tillaga ren, Lasse. Jag kommer ge allt. Jag har ingen människa som går in i något inför sparlåg. Jag har ingen sparlåg. Vänd på det här! Det är absolut viktigaste för mig att vinna. Blodigt, som kött ska vara. Premiär för det stora matslaget. Tisdag, etan.